Hur mår du, Mikael? Alltså jag får ju så högt blodtryck av det här området. Det är så provocerande hela det här området. Nu kommer vi till själva huvuddystopin här. Hårt, kallt, det är betongigt och det ser redan så slitet ut. The architectural uprising kicked off in 2014 as a big screw you to the hideous dystopian structures them fancy architects came up with. So I bump into Michael Diamond, this guy, and let me tell you, he's in deep with the whole uprising thing. He's convinced that this modernism stuff is the real culprit. Jag står här med Mikael Diamant och vi befinner oss i Hagastan vid de norra tornen. Alltid med sådana här höga hus, det är att de är coola på distans. Och det är också något som kännetecknar modernismen. Det enda liksom positiva du kan säga om en modernistisk byggnad är att den är cool. Det här är ju inte mysigt någonstans och det är ju så här vi upplever staden. Vi upplever inte staden från håll. Vi upplever staden liksom på mikronivå. Vi befinner oss i stenkross från Röda berget. Fullt av liv, vackert, grönt. Alltså allt är bara bra. Det här är liksom en styggelse på så många sätt. Och den ger våld också på Stockholm, vad som är bra med Stockholm. Det börjar bli tröttsamt att säga det, men allt som vi älskar med Stockholm är 100 år gammalt vid det här laget. Jo. Hur många bilar får du plats där? Är det 6 stycken bilar på bredden liksom? Det dåliga med breda gator är att det skapar vad man kallar liksom på planeringsspråk som barriärer. Det här är också en barriär. Du har dubbla barriärer. Du har Torsgatan eller Solnavägen här. Och så här är en barriär. Ja. Det är svårt att ta sig över spontant. Du måste kolla efter bilar. Du måste kolla åt båda hållen. Och det gör att du inte lätt kan ta dig över. Ser att det börjar bli grönt här på den här fula betongen. Ja. Alltså du ser hur deprimerande det ser ut. Om man tittar liksom härifrån, alltså, det är liksom en enda grå vägg det här. Och så börjar det bli lite gröna alger. Det såg väldigt mycket mer dystopiskt ut från den här vinkeln än vad det såg därifrån tyckte jag. Då såg det lite häftigt ut, men nu ser jag. Och nu ser jag, det här är människors boendemiljö. Ja. De är alldeles för höga. Och det är liksom en stor enda vägg här av betong. Så du får ingen ordentlig överblick. Och sen är den ju död. Det är ju knappt några verksamheter överhuvudtaget. Det finns inget liv på den. Och om du skulle bo i en sån här lägenhet, när tror du att du skulle sitta på den här balkongen? Aldrig. Fan vad omysigt. Ja, i modernismen så får man aldrig lära bak och du får aldrig tänka till. Så du tänker liksom aldrig på såna här saker. De är väldigt djupa de här portarna. Säg att du är 20-årig student och du har tagit en öl. Ja. Du är lite nödig. Då går du till den här porten. Därför att ingen kan se dig. Ja. Du är perfekt skyddad. Säg också att du håller på med skumraskaffärer eller någonting här. Då går du runt hörnet där. Nästan så att ni skulle ställa er där. Och så går jag runt hörnet, så går jag in där. Och så ser ni om ni kan se mig. Ja. Point-proven. Om du bor här så är det ju inte så himla trevligt att massa människor urinerar i de här portarna. Det här håller ju redan på att förslummas. Och det ser ni liksom bara på fasaderna. Och sen vi ska se om vi kan komma in på den här innergården. Så ska ni få se något riktigt hemskt. För det här är så här, senast jag lyckades ta mig in på en av de här innergårdarna. Det var skräpigt. Ska vi kolla om vi kan göra det? Ja, vi ska ta och göra. Ja. Vi gör det. Du säger, här är en helt död, enda lång betongvägg. Och där gömmer du dig i hörnet. Där kan du gömma dig. Här har vi ännu bättre kistelhål. Hur bra kistelhål det här var. Ja. Så här har du ett. Här har du ett. Ja, verkligen. Och här är, oj. Det här är inget skämt. Det här är ju på allvar liksom. Alltså, det här är vad modernism skapar. Där. Det här också. Ja. Det här är en färsken. Alltså alla de här märkena är ju kissmärken liksom. Ja, man fattar. Det är så mycket dumheter. Men nu ser vi om vi kommer in här. Nu kommer vi till själva huvuddystopin här. Ja. Det är inte bara att det är för högt. Ni ser ju också här att det är olika högt. Här får du ju egentligen maximal oordning. Ja. Det här är ingen hälsosam miljö. Och det kan jag ju nästan citera en läkare som jag känner liksom, för hon jobbar här. Alltså förstår du, det här är en gravt otrivsam miljö. Vad är vitsen med den här grava osymmetrin som du ser? Alltså modernismen som den har muterats liksom idag, så är det viktigaste är att det är nyskapande, inte att det är bra. Och ingen människa i historien har varit så dum att man har gjort så här. Nej. Därför måste vi göra det. Det är som kakofoni liksom, av hushöjder, stilar, allt möjligt. Ja. Liksom, ingenting är harmoni. Hushöjder? Nej, jag fattar inte det. De har ju byggt olika hushöjder på alla typ. Ja. Och det är också så här avsiktligt, för det är nytt. Ja. Ingen har varit så dum förut, så därför ska vi... Ja, det är mina ord i och för sig, att ingen har varit så dum förut. Så tänker inte de. De tänker bara att det är nyskapande på något sätt. Ja. Och sen bara generellt liksom steriliteten. Det enda som räddade det är väl lite de där cederhusen som någon är säkert jättestolt över, någon arkitekt här. Till alla som har köpt lägenhet här, jag beklagar, det var inte ert fel, ni blev duperade och lurade. Nu ska vi besöka en innergård i Hagastaden, vetenskapsstaden här. Så nu böts vi av en fallen cykel, 2 helt betongväggar här. Vi går framåt.
i den här välkomna miljön. Där luktar det sopor. Där är lite grus som ligger där. Vi ser ju algerna växer överallt här på den här betongen. Om man maximalt ska skapa en otrivsam och steril miljö, då är det väl det här liksom. Det är så hårt, det är så kallt, det är så betongigt och det ser redan så slitet ut. Ja, det ser slitet ut alltså. Det här är liksom, vad är det här, 2-3 år gammalt. Ja. Och ändå så ser det, förstår du, regnet har ju börjat missfärga liksom betongen. Precis, fasaden är ju förstörd redan. Ja, hur tror du prisutvecklingen är här jämfört med liksom, det är liksom noll. Titta här, bara liksom förfallet. Ja. Och det här är ändå sålt, förstår du, till en övre medelklass. Ja. Här har du verkligen Novosibirsk eller något. Ja, precis. Där, liksom. Vad är det här? Och sen en pool med vatten. En pool med vatten. Som aldrig kommer försvinna. Vilken jävla dystopi det här är. Och det här stället liksom prisas och hyllas av Stockholms stad som någon framtid. Alltså det är verkligen helt otroligt. Och det ser så sunkigt ut över allting. Och det är så betongigt. Och det är så öde också. Ni har ju inte ens fåglar här. Det här är inte ett fattigt område. Det måste belysas. Det är sprickor där, ser du. Alltså allting känns som det är liksom byggt för 60 år sedan. Det var ovanligt rent här i alla fall. De här gröna fläckarna är ju helt underbara. Visst ser det mysigt ut? Vem vill sitta här liksom och... Ja, men nu har vi kalasen. Nu sätter vi oss på en ensam bänk där i hörnet. Ska vi titta på algerna som växer här på husfasaden? Alltså det... Fattar ni hur blåsta människor måste känna sig som har köpt det här? Här är lite sand och pölar som du märker också. Det är väldigt mycket pölar och sånt här. Liksom vattenavrinningen är ju inte helt ideal. Här är en helt fantastisk egenskap. Trappor till ingenstans. Alltså, kan någon förklara poängen för mig varför det här utrymmet finns? Varför man har trappor till någonstans som leder till ingenting. Titta här. Innergård för svensk över medelklass. Ni ser redan liksom skräpansamlingen som har börjat komma här. Därför att ingen bryr sig. Och det är ju första tecknet på förslumningen liksom. Folk bor här för att det är nära stan. Men de skiter i resten. Upplever ni det här som en stadsgata? Den är helt död. Så man får inte glömma att ambitionen är att det här ska vara en förlängning av stan. Men det här är ingen förlängning av stan. Det här är bara dystopi. Och nu om vi vänder oss om och tittar igen på de där tornen så kan det vara lite coola. Känns det så coolt när man ser det i sitt hela sammanhang? Allt det här gråa och sånt där. Då är det som det här är Blade Runner. En sån här byggnad är snygg liksom i en sån här coffee table book. Alltså du har den på framför tv-bordet där och så bläddrar man och tittar på den som en enskild byggnad. Men i sitt sammanhang och särskilt när man ser det hur det skulle sett ut om det bara vore som arkitektur, då märker man otroligt jävligt det blir. Överallt i Hagastaden, alla de här döda fasaderna, alltså långa husväggar utan någonting. Så att här, vad kan du egentligen göra med den här fasaden annat än bara gå förbi den? Den är slät, den är steril, den är asymmetrisk och ingenting händer. Nej. Men nu ska vi ner som sagt till de dödas torg. De dödas torg. Skulle du om du är mamma vilja sitta och amma en bebis vid en bullrande väg? Liksom så här? Det finns liksom inget skydd mot elementen egentligen. Det finns ingen grönska, det kan de säkert komma till med efteråt. Och framförallt, det är ju inte en trivsam miljö att sitta vid en väg. Du skulle skapa ett tredje torg, jag skulle dels göra det mindre, men sen skulle du omge det med byggnader som skyddar dels mot ljudet men också skyddar mot vind och elementen. Så här är någon konstnär på fria händer och skapa en miljö som ingen vill använda. Utöver de som planerar att skapa en miljö som ingen vill använda. Så att ett helt dött jättestort torg som ingen någonsin kommer använda med dåligt mikroklimat, omgiven i en ful miljö. Ja. Tax money at work. Vi ska ta och göra en liten jämförelse om ni har tid med det. Så tycker jag att bara vi går in 100 meter åt det hållet så kommer vi till Röda bergen. Röda bergen är en intressant jämförelse för att det här är från början designat för en övre köpstark medelklass. Stockholms övre medelklassen är den rikaste i landet. Nu ska vi in till ett område som är byggt på 20-talet för arbetare. Arbetarstadsdel. Det finns ju någon arbetare som har råd att bo kvar där idag. Nej. Men det byggdes för arbetare. Och då kan vi se vad man byggde för arbetare för 100 år sedan. Nu är vi alltså ett stenkast ifrån där vi var. Och det är natt och dag. Nu befinner vi oss i Röda bergen. Det här området byggdes inte för en övre medelklass. Det här byggdes för arbetare på 20-talet. Så den är väldigt enkel egentligen. Klassisk fasadindelning och fönstersättning och liknande här. Men egentligen inte mycket ornament. Lite få
snygga stilelement kan man hitta här och var på byggnaderna. Allt är organiserat, precis som den klassiska arkitekturen generellt här, kring innergårdar. Hör du fåglarna? Alltså när vi lyssnar här så hör du fågelkvitter. Det gör man ju inte borta i det gjorde man inte där borta. Det gör man ju inte i Hagastad. Nej. Alltså det här är fantastisk boendemiljö. Varför egentligen inte bara göra copy-paste på det här? Ja. Alltså, det är klart man ska, det är inte så att tiden ska stanna och vi inte ska skapa ny skönhet och ny gestaltning och liknande. Men nu när vi befinner oss i en tid då det verkar vara helt omöjligt att skapa någonting vackert. Okej, då gör vi bara likadant. Dra ut Stockholms gatnät, fortsätt bara den här kvarterstrukturen och skapa liksom 100 nya sådana här underbara små innergårdar. Det låter så här kantigt här, men barn kan leka, men här kan ju barn leka verkligen så här. Alltså förstår du, här kan du släppa in. Husen är inte så höga så det är också relation till gatan. Jag tror det här är väl max 4 våningar de här liksom. Så att här kan du se vad som händer där nere. Precis. Så att du kan vara i köket, du lagar mat och sen kan du ropa på ungarna att de ska komma in och käka. Mysigt. Alltså men så här lite stereotyp. Och du kan se om det händer någonting där nere. Alltså du har hela tiden en relation till gatan här. Om du befinner dig i det där hemska tornet där borta, eller något av de här hemska tornen befinner på våning 10. Det är myror där nere. All forskning visar att människor som bor i höghus är mer ensamma än människor som bor i lägre bebyggelse. Alltså det här är en underbar Stockholmsmiljö. Det är så vackert, det är så trevligt. Och så fåglar här också. Här skulle du kunna sola en sommar. Absolut. Vi skulle kunna tänka oss att ligga och sola här på sommaren. Absolut. Utan problem. Nu befinner vi oss på ytterligare en innergård. Här har vi en massa fåglar. Det är en massa fåglar. Titta här, är ett träd fullt med fåglar här. Ja, jäklar. Tornen också här. Ja, Man ser tornen vart man än är liksom. Ja. Man kommer inte undan. Alla ni som känner eller är bekanta eller någonting med de här politikerna, arkitekterna som har godkänt och gestaltat Hagastad. Alltså de bör skällas ut, de bör skämmas. Mer än 1% av den yrkessamma befolkningen på Södermalm är arkitekter. Så de bor ju självklart klassiskt och sånt där. Och där bor de tillsammans med var tredje svensk journalist som också bor på Södermalm. Så att det är liksom ett slutet ekosystem. Man kan ju kritisera arkitekturrådet att det är omoget och hitan och ditan. Men ingen har ju lyssnat innan arkitekturrådet kom till. Lita på dina egna ögon. Alltså staden är till för dig. Den är inte till för arkitekten. Nej. Och tycker att något är dåligt, säg det. Du behöver ingen utbildning, du behöver inte gå 5 år hitan och ditan. Du behöver inte en enda högskolepoäng. Säg bara rakt ut vad du tycker. Tack så jättemycket att du har upplyst oss.